Vagge, vart är vi? Fan vet jag, tunnelbanan. Stockholm! Har jag sagt till dig vart vi ska? Nej. Bra. Hada! Vad ska vi göra? Dö! Vad har jag sagt till dig att vi ska göra? Äta 14 stycken 7,5 cm mackor så dö. I princip, vi ska äta alla mackor i Subway. Dö. Yay! Första sub, vilken? Vilken var det? Kalkon och skinka tror jag. Kalkon och skinka var det. Kalkon och skinka. Det är för att de har en kalkon och de har en skinka. Vi bara fuck it, vi gör det tillsammans. Jag skulle säga 6. Sexa. Ja, sexa, det är inget speciellt. Men den är god. Mm. Next up är spicy Italian. Yay. Nej. Spicy Italian, bror. Cheers. Jalla, betyg. Oj, oj. Skulle äta en sjua, men oj. Vilken var den? Spicy Italian. Nu äter vi en Subway melt. Vad säger ni till? Haja. Look at that ass. Review time. Majonnäsen förstörde femma. Tyvärr. Majonnäs smakar inte shit. Och det var för köttig för att inte smaka ett shit. Femma här också. Damn beauty. Uff, alltså det här är vår favorit. Det är Italian BMT. Uff, ska vi njuta? Njuta. Uff. Alltså. Perfekt hia. Hur mycket? Perfekt hia. Perfekt hia. Perfekt hia. 11. 11, bror. Vi har blivit bästisar med dem i restaurangen. Vi har fått en sån här 8:e gratis. Och vi fick en kaka gratis. Och nu ska vi äta. Vilken var det? Melt? Nej, var det? Vad är det men? Jag vet inte. Club. Club. Jag vet inte, det är rostigt i den här matchen. Club. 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 Bagge, vi äter i klubb. På tre, vi säger samtidigt vad vi gör för betyg, okej? Okay? Okej. Okay. 3, 2, 1, 4. Oh. Nu är vi på tonfisk. Det här är den. Inte taggad. Cola, välbehövt. Måste också dricka cola. You need that cola. Första gången jag äter något fiskigt. Såhär tonfisk utanför mitt hem. Det smakar tonfisk. Du måste äta hela, bror. Vad händer, Bagge? Nuh-uh. Varför? Är du mätt? Eller vad är det? Du ska låta den där. Tur att du betalade det. Jag har precis ätit tonfiskmackan. Bagge, var är du? Där, vad tycker du? Jag vet inte vad det är för fel på människor. Betyg? Betyg? Ja. Är det betyg? Jag ger den en 2. Det gick att äta, men Vart är vi nu då? På vilken? Teriyaki. Chicken teriyaki. Mm. Jag saknade lite smak. Men eftersom det är kyckling, godsås. Sjukan här, why not? Ja. 6-7, jag hade hoppats på mer smak. Jag vet inte ens hur jag ser ut när jag filmar mig själv såhär. No idea. Hade hoppats på mer smak, funkar. 6-7. Jag har lyckats fylla den 8 stycken. Nej, det står 6 month. We filled this motherfucking 6 minutes. Look at that chicken beauty. Chicken boobs. Jag kan inte ens sträcka ut i det här. Du ser det själv. Det är bra, du ser det själv. Jag ser inte mig själv, du ser mig. Ja, jag ser det. Vad fan skulle jag säga? Oh, den är inte god. Eller inte god, inte god. Den är speciell. Undvik kyckling när ni är sabbe. Alltså det är lite där. Tonfisk kyckling. Jag får femma. Femma. Alltså min hjärna börjar bli deluded. Alltså jag är såhär borta. Ja, samma alltså. Jag orkar inte ens att stränga mig. Samma. Åtta subs. På en timme eller något. Jag tror det var enklare att lägga in egen musik. Alltså kan du tänka, vår nästa sub är gratis, men vi vill inte ens gå. Vi pallar inte. Jag vill suttit här nu. Se vad fan är klockan. Vi har suttit här i över en timme, vi har typ en timme och 20 minuter. Varav 20 minuter har varit att käka nästa. Imagine getting a sub for free, but you don't want it.
senaste 30 minuter har vi arbetat på att gå fram och ta den sista. Och dessutom var gratis. Lycka till min vän. Oj, kolla vad sexy den är. Fuck, jag filmade inte det där nyss. Min hjärna är helt borta. Jag tror ingen vill se den ändå. Emo, hur 9 stycken. Vad blev det? Det blev 67,5 centimeter. Gånger 235. Så vi har ätit typ lika långt som Messi. Vi har ätit en Messi tillsammans. Hälften av det var hans son. Så vi har ätit Messis son. Var? Emo, lägg betyg. Men hur fan ska vi lägga betyg? Alltså? Jag kan inte ge den ett rättvist betyg. Hjärnan är borta. Bland dem bättre. Håller du med? Han nickar. Bland dem bättre. Underbara personalen som lagade maten. Vi har Michel och vi har... Sally. Tack så mycket för maten. Tack själv. Underbara. Varsågoda. Vi har ätit 9 olika subs. Vilken är vi förresten? Jag vet inte ens adressen längre. Sveavägen 33. Subway Sveavägen 33. Bästa servicen du kommer få. Absolut. De är helt underbara. Tack så mycket. Tack själva. Hej då. Hej då. Perfekt. Vi lämnar nu Subway. Hur mår du? En och en halv timme senare. Shit. Nu ska vi gå runt och hoppa i Stockholm. Ja, Stockholm. Kolla, vänta. Kan man se? Vad fint det är i Stockholm. Underbara Stockholm.